Nu kommer dragen vapen, vi vet inte vad vi möts av här inne. Shit, polis! Släpp vapnet! Jävlar, vilken skottlossning! Behöver egentligen insatsstyrkan på det där. Hon kliver ut. Polis, visa händerna, visa händerna! Vapen. Okej, mina vänner, då är vi på plats. Vi ska rulla patrull 31-51-30 idag. Och vi är med oss Håkan i vanlig ordning. Jag tror att det är det vi brukar kalla honom. Han heter Håkan idag, han står där med armarna i kors och ser jävligt ball ut. Det är viktigt, signalvärdet är viktigt. Men som sagt, vi rullar patrull 31-51-30 i dagens video. Hoppas det är jättebra med er, mina vänner. Jag livestreamar som fan på TikTok, glöm inte bort det. Länken till min TikTok kommer finnas i beskrivningen. Klicka in där och följ mig så att ni inte missar mina livestreams. Det är Storm i dagens avsnitt och vi rullar. Vi ska börja på oss. Ja, 3-0 från 31-51-30. Begär förbindelseprov och kliver ut i yttre tjänster. Det var det, mina vänner. Som sagt, jag har lagt in, eller som sagt, det som ni har sett i mina streams också, så har jag fixat så att det ser lite bättre ut i spelet. Lite bättre grafik och lite mer skyskrapor och sådana grejer. Ni har sett i mina streams, nu får ni även se det här på YouTube. Grattis till er och vi inväntar dagens första line. Alla enheter. 3-0 från 31-51-30. Vi rullar prio 1 pågående inbrottet här. Vi skulle gärna vilja ha med en kollega. Som ni hörde, mina vänner, larm om pågående inbrott. Vi rullar prio 1. Det blir många inbrott nu i ganska många med avsnitt. Så där ser ni, på tal om ingenting, där ser ni Hollywood-skylten också som tar på Vinewood. Det ser jag att man smäger fint modder som jag har. I alla fall, vi rullar prio 1, det pågående inbrottet. Då är vi på plats, tror jag. 3-0 från 31-51-30, då kan vi se oss på plats här. Man måste bara stänga av sirenerna när vi ändå... När vi ändå är på plats, att vi inte väcker alla grannar. Det är ändå på natten där och jag kan tänka mig att oskan skrämmer de flesta. Så vi ska inte oroa grannarna med... Med mer ljud än vi behöver. Kommer gå med dragit vapen, vi vet inte vad vi möts av här inne. Shit, polis! Släpp vapnet! Släpp vapnet, visa händerna! Släpp vapnet, sa jag till dig! Håll händerna där jag kan se dem. Shit, han har bara en riktig... Det fick bli en sån nödvändig situation. Och 3-0 från 51-30. Vi skulle ha ambulans där på plats. Person skottskadad, gärningsperson skottskadad. Kom. Där är förstärkningen. Skönt att ni kommer då. Bättre sent än aldrig. Kanske skulle invänta dem innan vi sprang in. Personen målsägande är också skottskadad. Ja, 3-0 från 51-30. Målsägande är också skottskadad. Kom, så vi ska behöva ambulans till henne också där. Så, Henrik och jag kommer från polisen. Jag kommer begära hit en ambulans eftersom du är skottskadad. Och så får de kolla på dina skador. Ta det bara lugnt så kommer ambulansen komma. De är på väg. Hur kommer det sig att han kom in här? Det vet jag inte. Okej, du var bara hemma och så var det pågående inbrott. Han har förmodligen skjutit henne då. För att han blev chockad att det kom in någon. Det är dock ganska högt upp så att... Det är ganska risky att göra liksom... Det är andra våningen, tror jag. Inbrott i andra våningen. Kollegan håller på med vården där. Vi kan gå ut och möta ambulansen där kanske. Och visa dem vart de ska ta vägen. Jag antar att de kommer från det här hållet. Antar jag. Eller? Vi får se.
Du står här ute beredd att vägvisa in dem eller hålla och förklara läget för dem när de väl kommer på plats. Det verkar som att de kom från det här hållet. Kan de komma in till det här hållet? Eller? De har ställt sig nedanför. Skitsamma, vi håller vägarna fria så att säga. Där har vi dem. Tjena. Ja, precis. Det är uppe bara. Två personer är skottskadade. Det ska vara någon som gömmer sig i... Där är målsägen då. Och så har ni personen som ligger här. Ja. Det säger sig själv, det är inte målsägen. Det kollar så att det är låst här också. Det här är det ingen kvar i lägenheten. Ni kan ju plocka med er henne istället. Om ni håller på och... undersöker, jag fattar. Grymt. Det verkar inte... Ja, nu kör de jätte... lungräddning där. Ja, men det är bara grymt. Tack för hjälpen. Ska jag upp dörren till er, eller? Vad händer? Ja, de har fastnat där inne. De kanske kör någon form av... livsräddande aktioner där inne. De fick med sig honom också. Då rullar vi i alla fall, då är vi klara på plats, ambulansen tar över ärenden. Båda verkar få överlevt och ta sig in till sjukhusstaden. Bra start på dagen. 3-0 från 5130, då lämnar vi platsen. Ambulansen tar med sig båda personer på sjukhusstaden. Bra mina vänner, då rullar vi. Vad ska vi vänta på kollegan? Jävlar vad segern är. Där kommer han, tappat huvudbonad också. Inte bra, inte bra. Vi får åka in och hämta upp en ny då. Ja, mina vänner, då har vi fått in ett överfallslarm av kollega. Vi är på väg till just nu och det ska då vara skottlossning inblandat. Och förhoppningsvis har vi fler patruller på väg dit. Det ska vara ett motorcykelgäng som då ska ha överrumplat, som det då heter. Alltså överraskat min kollega, eller våra kollegor på ett negativt sätt. Och ja, vi får ta oss dit helt enkelt och vi får vara beredda på det värsta. Vi får kata igenom bilen, vi kommer dit och så intar vi skydd och vi försöker ta oss fram till den eventuella skadade kollegan så snabbt vi kan. Vi är dit andra resurser och säkrar området ifall inte redan är andra resurser på plats. Och vi gör det vi kan helt enkelt. Det är en bit att åka med den här. Och jag vet ju själv, som jag sagt tusen gånger i mina videos, att det är jävla helvete och åt väg. Man hör att kollegor far illa på något sätt. Det är inte roligt. Och att själv vara den kollegan som väntar på att resurser ska anlända är inte heller roligt. Det är långa sekunder, kan jag meddela mina vänner. Men vi har tagit oss ungefär 2 kilometer av våran 7 kilometers sträcka. Och jag kan återkomma mer när vi är på plats där. Vi har i alla fall kollega i grovt underläge som vi har att vänta oss på. Jo, mina vänner, börjar vi närma oss platsen och som sagt, jag har gjort en extra begär till 3-0 att vi ska få mer resurser på platsen. De är också på väg där. De ligger strax innan oss. Och vi får se. Vi kan rulla in utan sirener där. Jävlar, vilken skottlossning. Behöver egentligen insatsstyrkan på det där. Polis, vi sändrar! Och då är det bara att leva som gäller. 3-0 från 51-30, det ska behöva ännu mer resurser på plats här. Och så stryker han på mig också. Jag är ensam här. Nej, vi har en kollega ensam inte. Snackar mot, oj det smärrar överallt, det är inte mer landet. Jag tror vi har resurser på plats nu i alla fall. Polis, släpp vapnet! Men det var det som har föranlett till att det blir såna här jävla...
Ta skydd. Vår gubbe skadar, eller vi skadar det här. Vi skjuter i blind och det är väldigt mörkt också. Mörkerskjutning är väldigt svårt. Ser inte riktigt. Vi var redan slapp där egentligen. Har vi ens kollegor kvar på plats? Nu kommer det in som styrkan i alla fall. Jag tror vi kan börja säkra en polis. Nej, det var en till där. Jag skulle på ammunition också. Så, jag tror vi kan börja säkra området i alla fall. Helvete! Vi kommer beslagta lite vapen här. Ja, då mina vänner, då har vi varit inne på polisstationen, gjort lite avrapportering. Och ja, det löste sig bra där. Det kom diverse ambulanser och beslagt vissa vapen, så även har lämnat in i polisstationen. Det vi är på väg till nu, mina vänner, är att det är någon som har ringt in till 112 och sett en person gå runt med någon som, något som ser ut att vara ett vapen. Så jag tänker vi rullar på det. Det kan vara så att taggen eller någonting, det vet vi inte, men vi kollar i alla fall och ser hur går det uppe. Hon verkar inte, nej, hon sticker. Jag vill ha en till. Fan, vi får inte ut farten, det är dumt att stanna mitt i en backe och ska börja gasa sen. Jag vill ha en till. 3-0 från 51-30, vill ha förstärkning där på efterföljd där av shit, hon står med den här bilen. Vi gör så här. 3-0 vi begär in helikopter också där så vi inte tappar den här, vi skulle vilja ha polisbilen. Nu har vi fan ett efterföljd där. Det här kan sluta på flera sätt, förhoppningsvis blir ingen ska fortsätta det neråt här. Jag tror inte att vi har så stor inverkan på just den här bilen. Polis! Att hon kan göra så mycket med den här bilen. Hon kliver ut. Polis, visa händerna. Den vapen i handen där. Vapen. Shit, är det här någon kompanjon till henne? Polis, ut ur bilen. Visa händerna. Kan vara att det är någon kompis som ska försöka frita henne. 3-0 från 51-30, vi kommer ha en till person gripen, våld mot tjänsteman. Misstänkt då kompanjon till vapenskrivna. 3-0 från 51-30, skulle vara en person som eskorterar iväg andra hjälpkunder. Vi tar och ringer ambulansen för dig. Så vi ringer bärgningsbil till bilen som står här. Shit, ta en bil så den bara sticker. Det är jävlar alltså. Vi bärger även bort någon som kör in i mig där. Inväntar på ambulans. Shit, det är så jävla high chaparral. Vi ställer oss lite vid sidan där så att de kommer förbi med bärgningsbilen. Trafiken kan rulla på. Spärrar av lite här bara så att de inte stör när våra kollegor arbetar. Dog min partner in crime där eller? Nej, det var ett bra larm det där. HLR misslyckad då. 3-0 från 51-30, vi skulle behöva hit en rättsläkare då. Det är bra, så kom.
hoppar in. Som kollegan sitter där i regnet. Där kommer de i alla fall. Vi kan rulla vidare, Håkan. Vi rullar vidare. Tjena, grabbar. Mina vänner, det är väl typ det vi hinner med idag då. Som sagt, glöm inte bort att följa mig på TikTok. Jag brukar livestreama det här. Och även när jag kör online med andra. Det kommer också komma videos om det på YouTube inom en snar framtid. Ja, men kika in min TikTok och följ med där så att ni inte missar någon rolig livestream eller sådär. Jag brukar vara väldigt interaktiv i mina streams. Ja, det var det mina vänner. Ha med mig. Glöm inte bort att gilla, prenumerera och kommentera. Och ha en bra dag då. Ha med mig.